I Jobbigt har det på senaste handlat om den oro man kan känna för kriget i Ukraina. Och då framförallt ur Agnes perspektiv. Vi kollar. Tänk att det kunde bli krig. Så nära oss. Stackars alla som har flytt. Var ska alla ta vägen? Nu är det ju lite extra oroligt i världen. Och även om man själv inte drabbad direkt så kan en sån situation få en att känna sig ledsen och orolig. Hur ska man egentligen då tänka? Hur ska man göra om man är orolig? Och får man tänka på helt andra saker och faktiskt ha kul? Ja, men lite. Ibland känner jag mig orolig. Men exempelvis när man tittar sociala medier. När man tittar på sin mobil väldigt mycket och man går in och läser om kriget. Då känner man sig väldigt orolig för man tänker främst, ja men stackars de som är där just nu. Tyvärr händer det faktiskt hemska saker i världen ibland. Och man kanske inte kan göra så mycket åt det själv. Men det man kan göra i en sån situation det är att ja, men hålla koll på det som händer. Eller be en vuxen ha koll åt dig. Alltså jag har typ sett alla klipp på Lilla Aktuellt nu. Alltså, det är så här sönderbombade hus och det är så här massa människor som flyr. Ja, jag vet. Men alltså, jag brukar inte kolla på nyheterna så ofta. Jag blir typ ledsen över att se allt. Men jag brukar få höra av mamma liksom hur det är. Ja, men om man känner att man har svårt att släppa tankar på sånt som oroar och gör en rädd så kan det vara bra att veta att det är inte farligt att tänka lite grann på det. Det går bra. Men man kanske behöver hitta ett sätt att tänka på det mindre. Och då kan man göra som ett litet schema för sig själv. Och bestämma en stund varje dag när jag får tänka på det farliga. Och ska tänka på det som oroar mig. Och så kanske man då kan läsa nyheterna eller titta på TV. Eller prata med andra om det som händer och är läskigt. Men sen när den där stunden, kvarten eller halvtimmen har gått. Då får man bestämma att nu är det klart. Nu har jag gjort det här färdigt för idag. Och nu är jag ledig. Det är vanligt att känna oro när någonting sånt händer. Men ibland kan sådana känslor ta över. Jag vet att det är svårt. Men försök att lägga tankarna åt sidan en stund. Och tänk på något annat istället. Någonting som får dig att må bra. För det är aldrig bra att gå runt och vara orolig för ofta eller för länge. Ibland kan det nästan kännas konstigt att man kan vara glad och ha kul fast det finns så mycket svårigheter runt om i världen och kanske ganska nära en själv. En del kan få nästan som dåligt samvete för att man kan ha kul trots att många andra har det så väldigt svårt just nu. Det känns konstigt att bara fortsätta sitt liv här hemma, som om allt är som vanligt liksom. För så dåligt samvete och vill liksom hjälpa till på något sätt. Då tror jag att man får tänka på att så orättvis är världen tyvärr. Man kan gå in i det där och tänka på det och känna med människor som har det svårt. Men man måste också tänka på att ta hand om sig själv och se till att man mår bra. Och att man orkar gå i skolan, lära sig. Ta hand om sig, träna, vara med sina kompisar och sin familj. Och för att klara det och för att kunna må bra och utvecklas och hålla sig frisk så behöver man också ha roligt. Det är jätteviktigt. För att liksom inte behöva tänka så mycket på kriget kan man till exempel hänga med kompisar. Det är bra liksom släpp på tankarna, ha kul och så. Jag brukar lyssna på ganska hög musik. När jag är orolig. Kanske lite udda grej. Men känns som att man rensar skallen. Lite då. Om man får... inte någon ballad. Jag brukar lyssna på lite rockig musik. Då känns det som att man liksom... dånar ut lite skit som händer i hjärnan. Så lite så här... Ja, och som jag sa, lägga bort mobilen är också en så här bra grej för att bara... andas ut och släppa oron. När jag är orolig och vill lugna ner mig själv så brukar jag faktiskt ta fram en bok. Det kanske låter tråkigt, men testa det. Alltså, för att läsa det är faktiskt som att resa. Så när du väl kommit in i boken så glömmer du allting annat. Det kan till och med kännas som att du är där på riktigt. Så läs någon glad bok så kommer du känna dig gladare på bättre humör. Och nu kanske inte läsning är din favorithobby.
Och då kan du alltid hitta på något annat. Precis som att testa att pyssla eller spela något instrument eller kanske skriva någon låt eller en bok till och med. Vad som helst som får dig att må bättre. Om tankarna och oron ändå inte släpper, då är det bra att berätta för folk om din oro. Förklara för dina vänner, föräldrar eller kanske någon på skolan. De kan få dig på bättre tankar eller hjälpa dig att hitta någon att prata med. Det är ungefär som när man ska bära någonting tungt. Om man hjälps åt så är det lättare. Och på samma sätt är det med oro och svåra känslor. Delar man det med någon så känns det mindre jobbigt. Du är inte ensam. Prata om din oro. Du är inte ensam. Du är inte ensam.